Tack så mycket, Daniel Waldenström. Är det någon som har någon specifik, för jag ska sno den här. Någon som har någon specifik fråga på presentationen? Klargörande? Någonting? Ja, flera stycken. Okej, där. Hej. Ja, där tittar. Där kommer Mick. Hej, Sanna Wolk, ordförande för SULF. Jo, jag tänkte höra, nu pratade vi om inkomst. Hur ser procenttalen ut för fördelningen mellan könen när det gäller egendom? Både när det gäller företags, om man ägande företag, men också i fast egendom och även då mer lösa egendom som aktier och liknande. Bra fråga. Det är en liten diskussion kring det och det är lite så här, på rakt upp och ner så vet jag inte alla svaren, men jag vet att eftersom ägande i många sektorer är korrelerat med inkomster. Har du en högre inkomst så kan du också ha ett högre ägande. Jag tror väl, alltså en gissning är ju att vi har ett manligt övertagande i ägande när det gäller företagande. Det är ganska uppenbart, men även när det gäller bostadsägande och liknande. Samtidigt som det är en utmaning i data och generellt konceptuellt också, nämligen att när det gäller hushåll, särskilt gifta makar, då har vi nästan per automatik ett delat ägande. Så att när du tittar på i makro i befolkningen så tror jag att skillnaderna egentligen är ganska små när vi tittar till hushållens största tillgångslag, nämligen deras bostäder. Så det ägs nästan alla fall på 50-50 basis mellan könen. Så att, jag tror det är snarare på företagssidan som vi har skillnader när det gäller vilka som väljer att bli entreprenörer och företagsägare. Mm. Och det var en till fråga på presentationen från... Vänta, något med micken där. Ja. Ho, ho. Nu ja, tack. Ja, Björn Granat, Sveriges ingenjörer. Jo, jag tänkte på det här med arbetslösheten. Är det så att du törs spå att vi redan befinner oss i Sverige, ett futuristiskt samhälle? För tittar vi på USA så har man ju pratat om att fler och fler ska hjälpa eliten att hålla så att säga, samhället igång och att arbetslösheten därmed ökar. Så att du har en grupp av ingenjörer och andra grupper, akademiker, som har de här toppjobben och resten av McDonald's-jobb som går ut så att säga serva. Jag menar inte raljera, men är det så att Sverige redan där futuristiskt kanske befinner sig där på någon slags Europanivå eller är det för mycket att ta i? För vi har ju få instegsjobb i Sverige. Tittar du på USA så kan det ju vara så att det finns betydligt fler instegsjobb på $3-nivån per timme än vad vi har i Sverige. Så att med det sagt, har du några tankar kring det? Mm. Otroligt stor och viktig fråga. Man pratar ibland om polariseringen av arbetsmarknaden som lyfts fram här. Att vi får en teknikutveckling i grunden. Ingen har nämnt ordet, vi sa det vid vårt bord, det var inte jag som sa det, att ingen har nämnt ordet AI idag. Så nu fick jag sagt det. Ja, precis. Jag menar för en gångs skull. Och det är klart att den här teknikförändringen som är en är komplicerat djur naturligtvis, har ju kunnat leda till att vissa arbetskategorier, löntagare, har kunnat bli väldigt mer produktiva. De som kanske också blir mer globalt orienterade och tjänar därefter. Och har behov dock av lokalt producerade tjänster. Samtidigt som med mitten, som består kanske mer i allt högre grad rutinbaserade verksamheter. Du kan ha att göra med allt ifrån inom bank, vi ser kontorsnedläggningar till andra sorters kategorier. Snart kanske AI tar över forskare också i värsta fall. Men i vilket fall som helst så finns det sådana antydningar även i Europa och Sverige. Det finns en studie, en Uppsala-studie på Sverige, men inte det kanske lika drastiska tendenser som i USA. Men det är klart, och jag tycker egentligen det som den forskningen visar att även lågkvalificerade tjänster, om man får säga så, har faktiskt ganska positiv löneutveckling. Och det är för att de blir väldigt oumbärliga och viktiga. Och det är någonting som vi kan behöva diskutera, som inte diskuteras så mycket när det gäller just lönebildning för de tjänsterna. Säg hotell, restaurang som skriker efter arbetskraft samtidigt som vi har ganska många som inte har arbete. Som ekonom, grundrekommendationen när vi pratar om prisbildning, det är ju att höja priset. Det vill säga öka lönerna till de ungdomar eller andra som ska ta jobb på som hotell, restaurang. Ja, jag kan ju säga även i Skellefteå om man vill ha 100 000 pers, ja men höj lönen då. Det är som LKAB, när de ska attrahera folk att jobba i gruvan, ja men de betalar väldigt bra. De suger nästan upp allihopa som finns där uppe i Kiruna och Malmberget. Varför vill man jobba i Alaska? Jag menar Alaska, alltså,
Det är klart att, så att den här lokala tjänsteproduktionen och tjänstesektorn kommer att vara i princip enhet, det som kommer att anställa alla oss i framtiden. Och där kommer alltså finnas väldigt mycket lokalt tjänsteväg som kommer att kunna bli väldigt gynnsamt. Sen kanske vi behöver ha de som också skapar företag och liknande som säljer saker in på en världsmarknad. Jag vet inte om det är ett jobbigt scenario. Det finns övergångsproblem naturligtvis. Och inflationsproblem. Jag menar, jag bor i Storbritannien där det, vad är det, kör lastbilar 70 000 i månaden eller någonting. Alltså, de har ju verkligen höjt lönerna i många branscher väldigt mycket de senaste åren, och det har varit inflationsdrivande just på grund av de här bristerna. Så att, ja. Ja, och jag menar, jag tycker ändå liksom, i grund och botten fri prisbildning är av godo. Så det är klart att, men det kommer ju inte gälla generellt, det är väl det som är utmaningen. De generella avtalen går i stick i stäv lite grann med när man har specifika löneförändringar för att möta vissa behov. Mm. Och det här blir en bra övergång till att välkomna Irene Wennemo, generaldirektör på Medlingsinstitutet, och Charlotta Stern, vd på Ratio, upp på scen. Och vi tar lite frågor till rummet först. Nu blir det kunskapsfrågor igen. Ska vi se. Det händer något här. Ja, hur många i Sverige tjänade under 25 000 kronor i månaden år 2022? Cirka 200 000, cirka 450 000, cirka 800 000. Då är det connection lost här på min skärm. Det är lite oroväckande. Men prickarna flyttar sig fortfarande. Ja, vad är rätt svar då? Ja, korrekt. Korrekt, bra. 5 poäng till Gryffindor. Vilka livsmedel hade högst ökning i pris, 64%, mellan juli 2022 och juli 2023? Det är många som gillar purjolök. Korrekt svar är purjolök. Okej. Hur högt var märket för löneökningarna i avtalsrörelsen 2023? Ja, bra. Snabbt, tydligt svar där. Det här var ingen kunskapsfråga. Hur bör inkomsttaket i sjukförsäkringen indexeras? Det här är en åsiktsfråga. Med inkomstutvecklingen, med prisutvecklingen eller inte alls? Ja, tydlig övervikt, inkomstutdelningen. Ja, vad är det korrekta svaret? Det finns ett facit, menar du? Vad sa du? Det finns alltid ett facit. Ja, nej, men vi tydlig bild här i rummet. Men vi går in i panelen istället. Irene och Charlotta, vad tänker ni? Daniel har gjort en exposé här över många olika saker. Vad något specifikt som stod ut för dig, Charlotta? Nej, det var otroligt upplysande och väldigt intressant, tycker jag. Jag nickade också instämmande överlag. Möjligen så får man väl säga att liksom, det här med fri prisbildning gäller ju inte riktigt på svensk arbetsmarknad, och det måste man ju liksom också ta med i beräkningen när man pratar just om liksom utbud och efterfrågan på arbete och så vidare. Men liksom överlag så är det ju liksom. Hur tänker du då? Men vi har ju en modell där vi har kollektivavtal som bestämmer både då märket till exempel, som man har att förhålla sig till, men också saker som minimilöner och liksom hur man sätter löner och andra saker som faktiskt inte är en liksom typexemplet för en fri prisbildning. Irene Wennemo.
Nej, men det är ju sant. Och, ja, men jag tänkte bara återgå till, alltså, jag tycker också det var en väldigt spännande dragning. Och det är ju slående, alltså, vi har inte haft inflation på länge. Och vi måste ju verkligen, jag växte ju ändå upp under inflationen och så hade vi 90-talskrisen. Och det som jag tycker är slående, det är ju att det är ju väldigt annorlunda att se tillbaka på inflation jämfört med att vara mitt inne i inflation. För då kunde man säga, åh, det var väl inget problem på 70-80-talet. Ja, reallöneökningen var dålig, men folk blev av med sina skulder. Men vi har verkligen fokuserat på det som var liksom ganska bra. Men det är klart att när man är inne i inflation har man ingen aning om fastighetspriserna kommer gå upp eller inte. Skulderna minskar, men kanske också egendomarna minskar jämfört med den utvecklingen för tidigare. Så att jag jobbade ju på LO länge och då var det mycket Gösta Rehn och hata inflationen. Och då var det så här liksom, jag måste säga så här att ja, varför skulle man hata den? Vi hatade mest liksom inflationsbekämpningen på 90-talet och hur hårt den ändå slog. Vilket, ja, det var nödvändigt. Men det var ju ett väldigt högt pris vi betalade för att få ner inflationen i Sverige. Men när man är inne i inflation igen så får man liksom, man får verkligen ett nytt perspektiv på frågan. Liksom. Jag har mycket större förståelse för Gösta Rehn och vad de gjorde på 50-talet nu än vad jag hade för några år sedan. Och den här inställningen hata inflationen. Och vad exakt är det som har fått dig att hata inflationen så intensivt senaste året? Du pratar ändå om en förändring hos dig själv. Ja. Nej, men verkligen. Nej, men det är ju mycket mer, det skapar ju mycket större osäkerhet och man förstår ju att, alltså, vi har ju haft ett antal inflationsimpulser och liksom första världskriget, andra världskriget, Koreakriget, 70-talet och sen nu. Och man förstår ju att det blev revolution under första världskriget, för när saker blir dyrare blir ju folk rasande om inte då lönerna följer med. Och vi vill helst inte att lönerna följer med, för då får vi en liksom prislönespiral och då har vi ett annat problem. Så det här är ju en utmaning. Och jag menar, jag tycker att verkligen parterna på arbetsmarknaden har ju hanterat den här situationen liksom extremt ansvarstagande och man har tänkt långsiktigt och man har inte tänkt liksom gruppegoistiskt utan man har fogat sig i vad är bäst för Sverige. Men så att det bidrar inte till ökade problem i Sverige skulle jag säga, lönebildningen. Men däremot betyder det inte att våra problem är borta. Så att vi har fortfarande ett väldigt så här volatilt energipris. Nu har det regnat, nu ser det bättre ut. Men ja, alltså det var ju verkligen, liksom förra året var det ju liksom, plötsligt behövde man fokusera på vädret för att veta hur saker skulle bli, vilket ju liksom, där har vi inte varit tidigare. Och sen har vi också kronkursen och vi har hela liksom, ja, klimatförändringarna, hur det påverkar matpriser. Så det finns ju stora osäkerheter. Så att, jag menar, jag tror inte vi kommer komma tillbaka till där vi var under en så lång period. Vi är på väg in i något nytt och vi vet inte riktigt vad det kommer vara. Nej, men jag förstår vad du menar. Jag har också tänkt att alltså, det här var mitt uppe i inflationen. För det är plötsligt den här som jag har tänkt på det, risken när man tittar ekonomihistoriskt. Alltså när den väl drar iväg, om den gör det, om det väl blir det här självspelande pianot och spiralen drar iväg. Då är det ju, om man tittar historiskt, extremt svårt att få ner den igen. Liksom. Och då, så att säga, man är, kanske när man är i den, gissar jag, då känner man verkligen av den risken på ett annat sätt som man kanske inte gjorde tidigare. Är det så du har tänkt ungefär igen? Ja, men också det här med att liksom, det är lätt att säga. Ja, men det kanske kommer våra hus bli mer värda medan då skulden är kvar nominellt. Ja, men kommer de bli det den här gången? Det är ju liksom högst osäkert. Det här liksom, det som var liksom, det du lyfte upp som en vinnarchans med högre inflation, det är inte alls säkert att det blir det. Nej. Så att det, och den här osäkerheten över den ekonomiska utvecklingen, och man vet ju inte alls hur reallönerna kommer utvecklas, skapar ju en mycket större, men befogad oro. Alltså folk var ju folk så här, men så här, media kan väl säga då, var ju inte jättesnabb på att vakna när inflationen började stiga, men sen kom man ju verkligen igång och det var ju liksom när man kan vinkla på purjolök, då är det enkelt. Ja, men precis. Och jag menar, det här är ju uttryck för att folk pratar om det här, funderar på det här. Det är liksom en ny verklighet som vi inte alls är vana vid. Vi har haft en väldigt liksom, otroligt liksom, skön situation på det sättet. Där egentligen mycket priser egentligen har sjunkit på något sätt. Om man tittar på värdet i varorna. Men jag tycker att jag har försökt ställa frågan flera gånger under dagen. Att liksom, okej, hata inflationen och så,
men den slår mot olika grupper på olika sätt. Har låginkomsttagare liksom tillräckligt stöd? Tycker vi det? Kan man göra mer? Vad bör man i så fall göra? Jag tycker att jag har försökt ställa den i flera olika paneler och till flera olika talare. Och mycket möts av svaret att ja, men inflationen är så otroligt jobbig just för låginkomsttagargrupper att det är där prioriteringen bör ligga. Håller ni med om det, Charlotta? Håller jag med om att inflationen är värst för låginkomsttagare? Ja, men det är den ju. Det men är så den. Är det ju. Ja. Men jag är svårt att inte hålla med om det. Nej, men jag har fått det emot mig lite grann när jag har försökt liksom be om politiska förslag eller tankar. Ja, men jag hör vad du säger. Jag vet, alltså, man får ju liksom packa upp argumentet. Vilka är låginkomsttagarna i det här scenariot? Är det liksom ungdomen som har sitt första jobb? Är det en undersköterska? Ja. Lite så här, vad menar vi med låginkomsttagare? Och nästa sak är ju liksom, vad är tillräckligt? Har de det tillräckligt? Får de tillräckligt med stöd? Det är inte heller helt enkelt. Vad betyder det egentligen i någon slags liksom definitionsmässig? Men poängen är väl att även om det är så att inflationen slår olika hårt i olika delar av inkomstfördelningen, så tänker jag också att det är otroligt viktigt att inte börja med de här kortsiktiga, lite snabba, populistiska insatserna och säga nu ska vi rädda de här gruppen och nästa vecka är det någon annan grupp och så vidare. Jag tror ju mer på att faktiskt ta is i magen och tänka liksom, vad kan vi göra i så fall långsiktigt för att värna grupper i samhället som har det så. Och vi har ju redan ett precis som Daniel visar, att vi har ju ett omfördelningssystem som faktiskt fungerar rätt så väl i att liksom omfördela resurser så att de som har det sämst får det hyfsat bra ändå. Nej, men det är klart att man inte kan säga emot att låginkomsttagarna drabbas hårt, för det gör, alltså så här, har man en liten marginal så påverkas man ju mycket mer. Naturligtvis. Det som är slående är ju ändå som du visade där, att vi har haft en väldigt bra reallöneutveckling, så att för många människor var det ju så att det ändå fanns en buffert att ta av, så att vi kan inte se. Det är ändå vi gör ju nya prioriteringar. Det är uppenbart att vi liksom investerar mycket mer i mindre i bostäder. Men vi vill fortfarande uppenbart gå på restaurang. Jag menar, även Visita, arbetsgivarorganisationen, är ju lite chockad över att det liksom inte händer. Så att vi, för de flesta som har ett jobb har ju ändå haft en ganska god utveckling under lång period bakom sig och har ändå möjlighet att hantera situationen, prioritera. Och det är klart att de här branscherna som blir bortprioriterade, det är ju inte roligt att vara trädhustillverkare nu. För plötsligen vill ingen köpa trähus. Så det är ju dramatik i vissa segment, men inte i alla segment. Men sen är det ju också det här med att jag skulle säga att just det här med elpriser tror jag var sånt som skapade att de är så oförutsägbara. Alltså, och då är vi i Sverige har ju liksom, vi är ju extrema på att låta prismekanismer snabbt slå igenom. Så att vi har byggt en marknad och många har anpassat sig till att rörligt pris är bra. Och det är klart att det skapar ju en jätteosäkerhet när man faktiskt inte har någon aning om var den här elräkningen kommer hamna på nästa månad. Så det i sig skapar ju en väldigt stor stress. Att man liksom, ja, hur mycket måste jag sänka värmen inomhus? Ska barnen få duscha? Och där är vi ju lite, alltså vi har ju väldigt stabilitet kan man säga i vår lönebildning. Och en slående liksom hur märket har slagit igenom. Det finns inga grupper som liksom har brutit sig ut. Men om man tittar på Frankrike till exempel, så har ju de en helt stökig lönebildning, men en mycket större stabilitet i priserna. Mycket mer reglerade priser, elpriser som sätts av staten. Ja, enligt Konjunkturinstitutets generaldirektör som jag lyssnar på. Så att jag menar, det är liksom, så där har man mera stabilitet i priserna. Så det är liksom lite fascinerande hur våra modeller hanterar den här situationen. Och om all vår stabilitet eller väldigt mycket av den ligger i lönebildningen, då visar det ju hur viktigt det är att den så att säga håller i så fall i en sån här situation, antar jag. Ja, det skulle jag säga. Ja. Nej, men det har ju verkligen varit ett test av vår modell. Och, alltså, alla trodde ju det skulle bli i princip kaos under den här våren när alla avtal skulle förhandlas fram. Och i själva verket så fick vi bara sitta och vänta. Det kom liksom ingen varsel på hela första månaden. Alla bara hanterade det här själv. Det blev inte ens medling. Och sen, ja, vi fick lite att göra till slut. Ja. Men
det var egentligen inget fackförbund som på allvar utmanade märket, utan det fanns en väldig acceptans i praktiken för att det är det här som gäller. Och det var ju liksom, ja, jag missade förmiddagen. Men jag hörde också att Riksbanken har ju noterat detta, att det här är ju liksom en väldig styrka i vår modell. Mm. Arbetsmarknaden då? Daniel Wallenström gav en liten annan bild kring arbetsmarknaden, tryckte på olika andra delar av vad som händer på den svenska arbetsmarknaden. Men arbetslösheten har väl inte ökat liksom än, kanske. Så, är det en eftersläpning? Vad tänker ni? Ja. Nej, men det är lite, alltså det är väldigt fascinerande att man lär sig väldigt mycket av en föregående kris. Mm. Och nu har företagen uppenbart lärt sig att det är dumt att sparka folk snabbt, för det är svårt att få tillbaka dem. För det var ju det man gjorde delvis under pandemin, en del företag som blev stressade. Och nu försöker man då undvika att sparka folk, vilket gör att Konjunkturinstitutet har skaffat något nytt mått på så här labor hoarding, där de försöker följa det här. Och då kan man se att ja, det är ett nytt beteende. Så det är väl lite grann de flesta hoppas väl att liksom, ja, det är värt att ta en viss kostnad för att behålla rätt personal, för att det kommer liksom, det är dyrare att rekrytera nya personer, och man tror ändå att det kommer ljusna. Så får vi hoppas att det gör det, tänker jag. Ja. Men sen så tänker jag också att vi har ju haft perioder där det har varit oerhört svårt att rekrytera. Ja. Vilket också naturligtvis betyder att det har funnits företag som inte kanske har drabbats lika hårt just i den här konjunkturen, som kanske har passat på också att suga upp nya anställda i det här läget. Mm. Så det finns liksom lite olika mekanismer, tänker jag, som fördröjer ut flödet i arbetslöshet. Och apropå att arbetsmarknaden ser olika ut på var man tittar. Ja. Den svenska kronan gynnar ju vissa branscher väldigt mycket. Vad kan det få för effekter? Jag tänker på risk för löneglidning till exempel. Ja. Vi följer ju det här. Vi har ju månadsundersökningar om då konjunkturlönerna. Alltså då följer vi varje månad. Mm. Och vi har ju, det här är ju alla intresserade av, vad händer? Och vi kan ju säga att det verkar ju liksom inte vara någon dramatik ännu så länge. Sen är det väl så att det verkar vara de här lokala löneförhandlingarna. Först får man en central förhandling och sen får man en lokal förhandling där man bestämmer hur lönerna ska. Det verkar gå lite långsamt, så det är ovanligt svårt att säga något. Men det är liksom, det finns inget som just nu pekar i riktning på att vi har liksom stor löneglidning. Vi hade under hösten hade vi lite på IT-sidan, där kunde man se, och det var ju stor, liksom svårt att rekrytera. Där ökade lönerna lite mer. Men det är inte liksom så där att man där ute får full kompensation för inflationen, långt ifrån, utan det ser ganska stabilt ut hittills. Och sen får man väl ha reservation, för att jag menar, det är liksom, man får följa månad för månad. Ja, jag tänker likadant, att än så länge så verkar det ju rätt så lugnt. Men det är klart att om det liksom fortsätter över en längre period där man ser att liksom företagen tuffar som tåget, men vi ska hålla tillbaka. Det är klart att det uppstår liksom ett tryck på liksom vart är våran del av kakan. Och det tror jag liksom att, och därför så blir det ju så viktigt att den här inflationen bekämpas, tänker jag nu. Så att liksom vi får lite ordning i ekonomin. Och därmed minskar vi det trycket, tänker jag. Vad svarade du själv på morgonens fråga om var inflationen ligger i augusti nästa år? Jag svarade inte på den frågan, för jag var inte här. Men jag hade tänkt att den ligger där den ska. Där den ska, okej. Ja, förtroende. Ja, det är bra. Jag ska öppna upp lite till rummet här. Frågor. Många breda ämnen. Kan även slänga in saker från förmiddagen här. Annars så var det ju, när jag frågade en annan panel här under förmiddagen om deras mardrömmar, och då var det från Anna Seim, då var mardrömmen en till inflationsvåg och lönespiral. Hur tänker ni själv kring liksom? Och då var analysen, om jag förstår det, att liksom, ja, det gick bra nu, men liksom nästa gång. Precis. Hur tänker ni där? Nej, men det är ju worst case scenario, att vi får igång en sån här inflationsspiral som vi har haft tidigare historiskt. Hur räddar du för det? Inte jätterädd. Och mycket tack vare att parterna håller märket och att det verkar som att de ändå liksom har lärt sig av 90-talskrisen
och liksom den inflationsspiral som liksom föregick den. Så länge det lever kvar i våran ryggmärg så är jag inte jätteorolig. Men jag menar, det är ju unga generationer kommer in på arbetsmarknaden. De var inte med på 90-talet. Mm. Vi som var med minns hur kul det var. Mm. Nej, men jag tänker att det är ändå... ingenting var ju för evigt, så att säga. För hur man minns inflationen påverkar, eller hur? Absolut. Jag tror det spelar... Alltså det var ju verkligen så att inom de fackliga organisationerna så förde man ju verkligen en stor diskussion och också liksom stort upplysningsarbete kring liksom, vad var det som gick snett på 70- och 80-talet? Varför ska vi inte göra om det? Varför är det klokt att hamna att tänka lite långsiktigt? Och det är klart att... Men det är verkligen så att en ny stor inflationsimpuls skulle ju verkligen vara olyckligt om den kom typ nästa vinter. För då har man ju liksom, nu börjar ju ändå reallöneminskningarna minska. Ja, vi förstår. Det börjar gå åt rätt håll nu. Ja. Inflationen går ner och det är ändå en högre löneökningstakt. Ja. Så det är mycket som ser ut att det kommer gå åt rätt håll. Och man kommer kanske då, om allt utvecklar sig i rätt riktning, så kommer man om 2-1,5 år när man förhandlar igen säga att men vi gjorde rätt. Det här blir faktiskt bra. Just det. Men det är klart att kommer en jättestor inflationsimpuls nästa vinter, ja, men då är det ju svårare att säga att det var rätt det man gjorde det här året. Frågor? Ja, här nere och där. Och sen här borta på den högra sidan. Nu sa ju Irene ungefär det jag tänkte fråga om, men andra länder, där har man ju haft högre löneökningar, relativ lönerna då jämfört med andra. Ska vi hålla tillbaka även nästa gång när man ser kanske att inflationen stiger i andra länder vi importerar? Ja. Men du var ju lite inne på svaret ändå. Vad krävs för att vi ska lyckas även nästa gång och inte bara i Sverige? Nej, men det är alltså... Det är ju rörlig materia och det är liksom så här att vi försöker också följa och titta ganska noga liksom på utvecklingen i andra länder. Och, ja, men det är ändå så att vi ligger ganska nära liksom Tyskland och Finland. Alltså det har varit lite mer smärtfritt att ta sig dit än vad det har varit i andra länder som har haft mycket strejker och så, men ändå landat ändå inte så långt ifrån oss. Och sen är det Storbritannien är ett undantag och sådär. Det handlar ju lite grann om vad det här... Alltså så här, går inflationen ner så tror jag man kommer se på det här som att det här var en speciell situation. Men vi gjorde rätt och nu är vi på väg tillbaka och nu har vi liksom goda tider framför oss. Och sen exakt vad det betyder i en löneökningstakt är svårt att säga. Vi vet ju inte liksom... Vi kommer ju inte få deflation igen tror jag på ett bra tag. Men man vet inte. Man ska inte... Det är stor osäkerhet kring det här. Ekonomiska beslut. Ja, men jag tror att man kommer ändå... Jag tror att man liksom, det finns en viss stolthet ändå kring att man har samlat sig kring det här. Det har liksom slagit igenom på hela arbetsmarknaden. Hittills så ser det inte ut som man har hamnat. Man har hamnat ganska rätt, så där tror jag man anser själv. Och sen finns det en osäkerhet kring priser och vad som händer internationellt. Mm. Och naturligtvis finns det ju liksom sektorer i ekonomin som verkligen... har det tufft med den här löneökningen och andra som där är liksom tuffa på som rätt bra. Så att det är ju svårt. Det är ju precis det som är liksom grejen, att trots det så har parterna ändå klarat att hålla den här liksom stabiliteten. Och det är ju grymt imponerande skulle jag säga. Daniel Wallström, vill du komma in där? Ja, jag tycker det är väldigt mycket kloka ord. Det är klart att vi kommer få olika sorters chocker. Det räcker med någon kommandoräd som spränger lite flytande gasbehållare i Tyskland i vinter. Och lite. Alltså det kommer ju kunna komma den typen av chocker. Sverige har ju förutsättningar att bli kanske bäst i klassen åtminstone när det gäller just stabilitet på arbetsmarknaden. Och vi har redan antydningar till det när det gäller de relativt återhållsamma löneökningarna.
Och vi pratat lite här om andra länders finanspolitik. Bör det här någonting som ska inspirera Sverige? Jag tycker inte det. Jag tycker varken, alltså coronakrispolitiken avskräcker ju när man tittar på vilken oerhörd skuldsättning som man tog på sig i de flesta kontinentaleuropeiska länderna för att upprätthålla löften som gavs ut alldeles för vidlyftigt. Och vi ser också desorganiserade arbetsmarknader som skapar enorma konfliktsituationer och lönekrav. Där har vi en situation där vi kan bibehålla en modest inflation, alltså relativt sett åtminstone. Plus även det här, jag tycker också att man ser den här, vi pratar nu om sparsamhet och prismedvetenhet i konsumentledet. Det är en sund orientering. Vi har ju blivit bättre på att hushålla med våra resurser vad gäller energianvändning, matinköp. Och en del av de här problemen är ju, inte minst när vi räknar på fattigdomsexponering, så handlar det ju om livstidsutmaningar. Alltså, en del, hur ska vi se till att folk handlar bättre varor, bättre och billigare varor, för de finns ofta många gånger. Vi ska hjälpas åt med det här. Jag tycker en del av de här impulserna, även om de har varit jobbiga, har ändå kunnat ha en del positiva tendenser i sig. Elinor Odberg, Arena Idé. Ett perspektiv som jag har saknat lite här under dagen är ju vinsternas påverkan på priserna eller deras andel av prisökningarna. När IMF och OECD har tittat på euroområdet så har vi konstaterat att mer än hälften av prisökningarna det senaste halvåret är ökade vinster. När jag tittar på det här med svensk inflation som BNP-deflatorn så är ju vinsternas bidrag till prisökningarna 3 gånger så stort som lönernas. Alltså hur oroliga är ni för en prisvinstspiral? För att det här är ju väldigt mycket i de större företagen inom oligopolstrukturer framförallt som präglar livsmedelsbransch, banksektorn, energimarknaden också i Sverige. Och producenterna också vill liksom få en del av den kakan och samtidigt som de här bolagen ska behålla samma marginal så kommer ju så att säga inflationen att fortsätta öka. Alltså hur kommer vi till bukt med det om vi samtidigt har en logik som säger att löntagarna ska ta ansvar och inte begära högre löner i ljuset av de här ändå högre vinsterna. Det där har ju varit en stor internationell debatt som ni alla vet. Vi har jobbat på Dagens Nyheter. Vi har haft svårt att översätta ordet greedflation till svenska om det är någon som har något. Men det, vad sa du? Ja, jag tycker jag är med. Vi kan ta det efteråt. Debatter om ord. Jag tycker det är svårt att hitta ett bra begrepp på svenska, men det kan ju fortfarande existera i Sverige även om vi inte har ett bra ord för det. Så hur tänker ni? Det är ju en ny debatt kring, liksom, kring inflationen internationellt där liksom, trots stora strejker i många länder så är det inte löntagarna som pekas ut som den stora skurken på många håll utan det är företagen och vinsterna. Irene. Nej, men man kan läsa om konstiga saker och jag läste om Bertil Rehnbergs memoarer. Ja, det är konstigt. Ja, men och det var verkligen, alltså, jag kan inte rekommendera dem. Det är enormt mycket om hans uppväxt i en såg vid sågverket. Men hur som helst, han skriver om Rehnbergskommissionen och det var ju då man liksom faktiskt tog tag i att få ner liksom förväntningarna på höga löneökningstakt. Så han lyckades med att få till stabiliseringsavtal, vilket var helt avgörande. Men det intressanta var, som jag hade liksom helt missat, att han hade det uppdraget, men hans uppdrag var också att liksom ge sig på priserna. Så det var, jag kan ju verkligen tycka, med facit i hand så var ju liksom lönebildningen det stora problemet. Men det var självklart vid den tiden att man liksom fokuserade också på priserna och var runt hos alla dagligvarukedjor och sånt där som är helt bortglömt i historien, men han hade inte glömt det. Och sen tog det liksom typ, från när jag läste detta så tog det en vecka innan den frågan också hade då dykt upp i Sverige och det var inte min förtjänst. Nej. Även om jag var på väg att liksom göra en liksom foto av och skicka till Elisabeth Svantesson. Ja, som man gör. Minst detta. Det gjorde jag inte. Men hur som helst så det är en viktig fråga och jag tror att liksom nu när lönerna... Men viktig fråga när du säger att det är en viktig fråga, är det sant då? För det är, alltså, det, är det som diskuteras. Ja. Nej, men hur sant är det? Och... Absolut. Nej, men jag tror att också så här att liksom, kan man höja priser så gör man ju det. Men liksom det har, när det kommer med en kostnad så påverkar det beteendet. Och jag tror att liksom det här med att man lyfter dagligvaruhandeln, prisbildningen och så vidare... Då blev det ett fokus på det här. Så att jag tror det liksom ändå var. Det var väldigt bra att man lyfte det här. Jag tror det spelar roll. Men så finns det ju en massa andra liksom delmarknader där man verkligen. Men jag kan verkligen liksom. Vi har ju en väldig
Vi har byggt in en väldigt liksom stora svängningar i svenska priser eftersom vi väljer rörligt. Vi har rörlig ränta, vi har rörliga elpriser. Alltså vi har ju byggt in en väldigt liten motståndskraft mot de här snabba fluktuationerna och det har känts bra. Jag tillhör de som alltid väljer rörligt så att jag kan inte säga att jag tänker det fixar jag. Men det är klart att alla gör det, då får det en effekt som kanske inte riktigt är så himla bra. Alltså prisrörelser kan ju ske av olika skäl, men det är klart att jag tycker i grund och botten finns det ju alltid en fallgrop om en debatt handlar om att någon annan tjänar på oss. Alltså det, att den här idén om att det finns på något sätt en konspiration kring vinster som görs någonstans. Trendmässigt tittar man på vinstandelen i ekonomin så ligger den ungefär konstant kring ungefär 20-25%. Trendar ingenting. På slutet, jag vet inte sista årets observation, men det finns ingen djupliggande sån tendens. Däremot så finns det ju, om vi nu får vinster i en sektor eller generellt sett, så kan det ju då, dels kan man ju trösta sig med att vi har hälften av svenska kapitalskatteintäkterna är just vinstskatter på företagen, bolagsskatten. Mm. Så den kommer ju i sådana fall att stiga. Men icke desto mindre, jag menar, vi kan tänka att det här är ju implikationer för synen på konkurrenslagstiftning. Yep. Hur ökar vi konkurrensen? Jag skulle bara vilja se en bankapp som gör att jag kan ha 4-5 banker istället för samma app. Jag bara kan flytta min inlåning mellan banker beroende på vad jag får bäst ränta för att öka konkurrensen mellan banker exempelvis. Så jag tror på något sätt att den typen av teknikutveckling men också dynamik som vi behöver tillhandahålla, det tror jag är liksom helt och hållet lösningen istället för så här, i efterhandslösningar man ska gå in och försöka lägga på någon extra avgift på ett fenomen som kanske existerade för ett år sedan. Så när en bankskatt till exempel, som då när väl den har tröskats igenom alla lager i lagstiftningsproceduren så är de där övervinsterna redan borta. Mm. Alltså det där, och sen till sist prisreglering har vi ju prövat i Sverige under många år. Alltså statens pris- och kartellnämnd fanns och det finns många roliga anekdoter som många offentliga utredningar innehåller där det var företag som skickade in ansökningar om att det är till exempel en matbutik som ville sälja en ny falukorvsort som var lite bättre än den vanliga standardfalukorven och godare, var lite dyrare processer. Då ville de kunna ta ut 25% högre pris. Men då fick svar från pris- och kartellnämnden att nej, efter något övervägande så har vi avslagit, ni måste ta ut exakt samma pris. Och alltså kom den där falukorven aldrig ut på marknaden. Mm. Den typen av prisreglering tror jag är oerhört svår. Och de marknaderna som vi har prisreglering på, de fungerar ju bevisligen sämst, inte minst hyresmarknaden i Stockholms stad. Mm. Ja, jag instämmer. Alltså, jag tycker det är jätteviktigt att man pratar om det här naturligtvis. Och att vi ska liksom sätta strålkastarljus på dåligt fungerande marknader med oligopol och prisökningar som inte liksom verkar vara valida. Men alternativet är sämre. Det är väl liksom, så är det. Att gå in och försöka liksom reglera fram ett rätt pris fungerar liksom alltid sämre än att låta marknaden sätta priser. Men ligger, alltså, inte argumentationen för den bild som du lyfter fram just i den specifika historiska situationen? Att det här är, som många har nämnt under dagen, en inflation som kommer ur en pandemi där det har funnits utbudsstörningar som då därför skulle man, om man ville driva den här argumentationen, säga har gjort det mer möjligt för företagen att så att säga höja priserna än i en situation av mer vanlig inflation, vad nu det är. Håller ni med om det? Det är väl den argumentationen man har internationellt. Ja, men jag tänker ju att en marknad är alltid en process och en dynamisk liksom utveckling, vilket betyder att ja, idag kanske det är överpriser någonstans. Men då kommer det förhoppningsvis då konkurrenter som kan sätta lägre priser eller som kan uppfinna någonting som gör att bankernas konkurrens ökar och att vi kan liksom lättare flytta. Ja, men om transporterna inte kommer fram på grund av liksom utbudskedjor som är liksom, då får jag ju stora möjligheter. Tror vi att, ja, men nu pratade vi ju liksom livsmedelsbranschen som en sån. Tror vi att det är såna stora liksom
Och dessutom är det där en utbudsstörning som oftast är en kostnadschock för företagen. Vad säger man till de företag som går i konkurs för att deras inköp från andra länder har blivit 25-30% dyrare på grund av en försämrad växelkurs? Ska vi gå in och stötta de företagen för att de inte kunde ta ut tillräckligt högt pris? Eller, alltså, man hamnar i en jättejobbig situation som lagstiftare där man dessutom ligger månader, om inte år, efter att de här sakerna faktiskt har inträffat. Fler frågor vi hinner. Här är vi en, ja. Ja, Michaela Bolin, SKR. Och lite så som Irene var inne på lite kort där ganska nyligen, så apropå det att vi har pratat om konjunkturnedgång och att konjunkturen, ja, i Sverige så sjunker ju tillväxten, liksom den är lägst i EU och sådär och så vidare, och penningpolitiken som slår igenom. Och så blir jag lite nyfiken, för pratar vi liksom långsiktiga planeringsförsättningar och vi har lärt oss från 90-talskrisen och allt vad det är. Men varför har så många rörlig ränta? Alltså hushållen, företagen och i viss mån även kommuner och regioner har ju, de ligger med väldigt korta räntebindningstider. Och då blir man lite nyfiken på, varför är det så? Ja, Irene. Hur tänkte du nu? Nej, men jag tror att det har varit lönsamt under en lång period eftersom det har varit en väldigt stabilitet. Och då har man tjänat lite grann på att ha rörlig ränta. Och så har man tänkt, men jag har den här bufferten. Och så har man haft rörlig ränta. Och många har ju haft den bufferten också. Vi har haft en bra reallöneutveckling. Och sen har ingen... Vi har ju förmåga att vänja oss för saker som är goda. Och sen när det här goda försvinner och räntorna går upp så blir alla chockade. Men har det inte också att göra med, jag tänker, en internationell jämförelse med att det, anställningstryggheten i Sverige är större än i många andra länder? Ja, så att man vågar ta risker med bolånet. Ja, det kan vara så också. Men det har ju man ska ju fortfarande väldigt... betala räntan, tänker jag. Vad sa du? Ja, men man ska ju fortfarande betala räntan. Ja, men risken att förlora jobbet på två veckor är kanske mindre. Nej, det är sant. Nej, men precis. Nej, men man har ju... jag tror man har upplevt sig ganska trygg med sin rörliga ränta. Men det är klart att vi är ju liksom... Det är slående liksom ändå att vi har byggt in en ganska stor känslighet för prisutveckling som man inte har i Tyskland, där det är mycket liksom... Men å andra sidan biter ju då... Ja, det här är ju inte helt okomplicerat. Jag jobbar med hyresregleringar nu. Det kommer att bli demonstrationer om nya hyresregleringar. Ja, nej, men, alla bor i hyresrätt. Ja, men precis, det också. Nej, men sen bygger vi ju in att vi är då räntekänsliga och borde då påverkas snabbt av Riksbanken. Och då tycker man att det är väl toppen. Då kan vi snabbt komma ur det här och snabbt få sänkta räntor igen. Men de påverkas ju väldigt mycket av vad som händer i det mer tröga resten av Europa. Där man fortfarande liksom, där inte räntehöjningarna riktigt biter i privatekonomin på samma sätt som i Sverige. Så att ja, det är inte helt enkelt att jobba på Riksbanken. Nej, det kan vi väl konstatera. Det är väl en okontroversiell åsikt. Avslutningsvis, det har blivit så Irene Wennemo uppenbarligen skickar inskannade sidor till finansministern. Jag lyckas avhålla mig från den impulsen. Avhåller sig själv aktivt från att skicka inskannade sidor och obskyra memoarböcker till finansministern. Men ni andra två, har ni några medskick inför höstbudgeten avslutningsvis? Långsikt, struktur. Ja, alltså sluta straffbeskatta humankapitalbildning i Sverige. Alltså satsa på att vilja bygga en bra utbildningskarriär, en yrkeskarriär, jobba engagerat och ambitiöst. Det vill säga helt enkelt minska trycket på löntagarnas beskattning. Det tror jag är nyckeln framåt eller en av nycklarna för att skapa liksom den dynamik och de inkomster som vi behöver för att finansiera vår välfärd. Okej. Okay. Stort tack till Daniel Wallenström för din presentation. Stort tack till panelen. Stort tack till er. Vi tar nu en fikapaus, en halvtimme. Och sen blir det geopolitik, detta lilla ämne som vi har valt att lägga sist idag. Så det är kaffe nu. Tack.